Således, välkommen till Nordmalvinerna 89, eller som Airfix kallar det, Falklands, men det är varmt. Och det här kommer, som jag har förklarat tidigare, bli en kampanj som är mest PvE men också delvis PvP. I dagens uppdrag så kommer vi att flyga kring den norra ön, det vill säga Saipan och Tinian. Och uppdragen kommer framförallt att äga runt antingen på ön eller kring dess farvatten. De exakta uppdragen har ni redan fått. Så det är den navigation ni behöver kunna, helt enkelt. Så, jag kan nu ta mer generella frågor för de som har dem. Bra, då var det antagligen någon slags katapultfel, så jag sakta ner lite och låter dig komma ikapp. Säkert Raider Lake. Samma, Circuit 2 Cactus. Ja, vad bra, ni hörs. Roman Flight, är ni som är kapp? Roman Flight är kapp, vi har 6 feet 2 radar. Okej, jag har en förmodad bogey inflying här som kommer söderifrån. Så du kvitterar möjlig bogey kommer söderifrån. Roman flight from mother. Bogey är på 253 grader 35 nautiska bort från er. Rakt framifrån, från ekopnet, från det håll ni styr mot. Ja, har ni missat att det är en mil bakom. Det är sånt. Tjuru går 253 och kollar in bogen. Ser ut som den där bad guyen styr rakt mot ett fartyg här som jag inte vet vad det heter, men det nog ett fartyg. Mother, Roman 1, vi har visuellt på ett fartyg, går klockan 2 och kan hålla utkik om någonting är på väg mot den. Gwen 1, Wizard, Gwen 1, Bra, 278, 4, Gwen 120, at 7,000. Bogen är strax söder om fartyget, 263 grader, 11 nautiska, ni närmar er, men den är flanking er, den är jättenära fartyget. Det är uppfattat, fartyget öppnar eld, jag repeterar, vi ser att fartyget öppnar eld. Okej, det ser du. Ja. Jag ser en bogey. Det är nog den. Identitet okänd, jag går ner och kör en visual ID på dem. Gör det. Shit. Det ser ut som en viggen, jag säger det igen, det där ser ut som en viggen. Det är det säkert. Den kom söderifrån, det kommer in mirage utifrån sjön också, men de är för långt bort. Jag uppfattar att mirage från sjön är för långt bort. Vi går ner och tar en, se om vi inte kan skrämma iväg den här jäveln. Altitude. Gör det.
tappat visuellt med honom. Okej. Jag är nere med... Var försiktig, vattenytan är mycket närmare än vad jag trodde i alla fall. Okej. Shooter höjer farten och byter av. Jag har tappat visuellt på honom. Mother Shooter, jag har låst upp ett okänt mål framför mig, ungefär 3-0 medelhög höjd. IFF:en ger mig ingenting. Är det typ i en båt? Jag ser bara blå. Jag har passerat båtarna, så det känns inte som att det ska vara en båt, men jag går in och tar en titt. Okej, när jag låser på vad är... Det är blå i alla fall, så det är ingen bad guy. För att jag skjuter inte dem. Nej, gör inte det. Jag går in och kör en visual ID, just in case. Blir du upplåst just nu? Nej. Uppfattat. För jag har låst på någonting okänt. Jag drar full burn här och så tar jag titt på vad fan det kan vara. Gott och dåligt, så det är en nöd för mig. Jag har GOSTT på skärmen och jag har ingen aning om vad det betyder, men det kan innebära störning. Det är bara någonting som säger att det där inte är en av våra. Problemet är bara att den här saken accelererar som ett eget system. Jag ditchar mina stores och ser om jag kan komma ikapp. Den här jäveln är snabb. Och våra fartyg skjuter mot honom. Mother, kontakten klockan 12. Våra egna fartyg skjuter mot kontakten jag förföljer. Det där är faktiskt en bad guy. Det är uppfattat. Jag går närmare och ser vad jag kan göra åt saken. 326 grader. Jag har honom visuellt. Perfekt. Målet verkar användas av någon slags störning. Fox 1. Utom en viggen. Shooter, splash viggen. Shooter, splash viggen. Min på skåp. Så kan det gå. I vägen, jag vill inte krascha in i det. Så länge du inte åker liksom helt snett så ska du inte kunna åka in. Inga garantier du. Och då sitter jag på mig. Jag skojar med dig. 1-1, bra.
And the small center here. 4,500 knots. Jag ligger högt nu, men det borde funka. Det kommer en röd liten bad guy inkörande bakom er chaos flight. Nytte till Targo. Jag borde klara av det här, hoppas jag. Vem är det som är sist i kön av chaos flight? Bad guy är rakt. Vad ska man säga att det här är då? Ja, den är uppe jämsides ner nu. Tredje wine. På vänster sida. Det är så dåligt ut så jag fick inte... M-Nauti ska bort. Det är det som är... Lyfta upp en hand. Det är det som är min hemlighet. Han är väldigt nära dem nu så att jag vet inte vad jag ska säga. Jaha. Min hemlighet är att alla själv som får styra undan lite. Alla mina hangarflygplantningar är dåliga. Ni kommer att styra att det blir bra. Alltså de är tekniskt späp, men jag kommer ner på däcket. Amerikanska flottan hade aldrig tålt det. Okej. Ja, men han styr inte. Han verkar inte bry sig i er, eller så vet jag inte. Han jagar vidare mot fartygsgruppen och den som är andra i kön. Ja, okej, oss fyra är under beskjutning.